3 poäng. Nummer 307, Vincent Bjergestad, Kalmar MK, 5 poäng. Och 310, Linnea Haglid, Varan, 2 poäng. Nästa starten, det är Linus Emanuelsson. På ytterkanten så är det Vincent Bjergestad. Ja, men Emanuelsson har stenkoll på det där. Bjergestad då just nu som tvåa, Svensén 3. Svensén väljer att gå ut och ta alternativet. Var kommer han ut då? Det gör också Maja Fridén. Då har vi istället Linnea Haglid upp på en tredje. Emanuelsson med 7. Svensén med 7. Då kommer attacken utav Svensén där. På innerkanten utav Haglid. Tar sig upp på en tredje då. Tar upp jakten på dem där framme. Bjergestad som följer bra i tempo till Emanuelsson. Kommer väl ut och tar alternativet. Stressar så pass mycket nu så att Emanuelsson gör ett misstag. Flyter ut för dem. Och då kommer då Bjergestad om på innerkanten. Det är väl Emanuel som kommer att ta alternativet här. Och då får vi Svensén. Och Lee nu bara. Släppa en placering. Ja, visst får han göra det. Ja. Då är det så att Vincent har ett halvt varv på sig att köra ifrån då Filip Svensén för att kunna i lugn och ro ta alternativet. Det är väl känslan kanske då att det går tvärs emot. Ja, Svensén åker riktigt fort där bakom nu. Ja, det är fördel Bjergestad, men det är med centimetrar. Han får inte bromsa så mycket som han gjorde sist gång när han tog alternativet nu. Då stod han nästan still. Nej då, ett mycket bättre alternativ. Och då kommer Svensén där bakom. Det kommer inte att ta sig om byten, utan det är Bjergestad ändå. Har han lärt sig bara. Det gick betydligt bättre nu än vad det gjorde i första i alla fall. Ja, Svensén provar lite på ytterkanten och försöker att nypa på insidan. Bjergestad håller spåret som har blivit där borta. Han får då ett par bilar nu och då blir det hitseger för Vincent Bjergestad i detta hitet. Audi kombi.